Och ve och fasa, jag tror jag dånar, ty Iliaden den finns ej mer. På Elyséens ängor nu Kaj Gullmar och Sylväng, och från Parnassen Evertå blickar ner. Vårt arv från Aten och från Odysseen, säg vart tog det vägen? Ty det som finns kvar av allt det som var, det gör mig förlägen. Av någon underlig anledning vill jag ägna mig åt teatern. Det lättaste och svåraste av alla yrken. Att fuska yrket kan var och en med ett uns dramatisk begåvning. Men för att närma oss fulländningen, tyvärr kan vi aldrig nå den, fordras plus påtaglig dramatisk begåvning tre ting, nämligen arbete, arbete och åter arbete. Eller med andra ord, tjat, tjat, tjat. Alltså det här är uråldrigt. Det här skrev jag när jag började vid studion vid Munkbron. Jag skrev det här tisdagen den 19 september 1944. Det är alltså över 70 år sedan. Det här är ett citat av Konstantin Stanislavski. Och i det här häftet finns väldigt många bra och nyttiga saker om hur man beter sig på scenen. Det är väl någon inneboende längtan. Man gick på bio förstås och såg massor med filmer och tänkte att det där skulle vara kul. Och sen blev det så när jag spelade i gymnasiet en huvudroll där. Så sa lärarna att hon måste väl få gå till teatern, sa de till föräldrarna. Och då sa min mamma, ja men hon måste ha något att falla tillbaka på först. Så det blev maskinskrivning och stenografi och sådär. Men sen så småningom kom jag då till studion vid Munkbro när jag gick flera år. Och sökte till Dramaten 4 gånger. Kom in 4:e gången. Jag sökte alltså 44 redan. 45, 46 och 47. Tillsammans med min blivande man Ingvar Kjellson och Jarl Kulle. Och 4:e gången så sa de till varandra, ta in människa så vi slipper se henne. Vad gör man? Jag är väldigt omedveten om vad jag gör. Men det är klart att man använder sin inlevelse, sin fantasi, den erfarenhet man har. Man läser pjäsen, försöker se vad det står, vad det handlar om, vad är viktigt. Man har ju hjälp av regissören klart många gånger. Av kamraterna. Jag tycker man är oerhört beroende av sina kamrater. De ska helst också vara proffs för att man ska kunna få en kontakt på scenen och veta samhörigheten och veta vad man vill berätta. Men hur gör man? Ja, man jobbar på, repeterar, läser. Det hade jag ju en period när jag arbetade med Janne Bergqvist och Hasse Benrikt. Då gjorde vi mycket politiska, inte partipolitiska men politiska pjäser, och vi satt på kommunfullmäktige och följde diskussionerna då, när vi gjorde Buss på stan till exempel, Ivar Krygers Svindlande affärer. Vi läste ju allt om Ivar Kryger och kraschen, och vi gjorde Mr. President, läste om mordet där, vi läste när vi gjorde Beteendelek, det handlade om olika terapier och primalskrik och saker. Jag menar, så det, mycket bakgrundsmaterial har vi haft också. Men ibland tycker jag att det ska stå i pjäsen. Det ska stå, det ska finnas där i pjäsen det vi vill berätta. För vanliga människor i språket någonting vad som helst. Men för oss är det väl blod och svett och tårar alltså. Ja, jag tror att jag får in en rytm på något vis. Jag har mycket känsla för rytm. Men det är klart att jag upptäcker ibland att jag kanske har betonat någonting inte riktigt tydligt. Alltså kan jag upptäcka att jag har gjort fel ibland. Men vi fick ju lära oss att tala från början.
Det går ju inte att sitta och tala med den personen som är här. Utan man ska ju nå till sista bänk. Det går inte att vara så där himla naturligt. Jag tycker det är... Jag har det jättejobbigt med tv och sånt. Och även på teatern. Jag har alltid lurar på teatern när jag går och tittar. För att jag hör inte. Och på tv har jag text om det är svenska program. Jag har text tv. Det går inte. Men alltså, i början då när jag jobbade då hade man ju så lite att göra. Du vet, i slutet på 40-talet man fick sina första roller då. Fick man ju faktiskt bara sina egna repliker. Man fick ett litet rollhäfte med egna repliker och bara de sista orden i föregående replik. Så man visste ju knappt vad pjäsen handlade om. Så någon sorts textbearbetning där var det ju inte att tala om. Jobbar man med Kristina Ozonidis till exempel, som jag gjorde för några år sedan med hennes pjäs Fåglar. Det var ju så fantastiskt för att vi förstod ju ingenting när vi läste det manuset. Utan vi fick sitta och läsa det gång på gång och så fick vi säga vem är han här och vem är jag här och så va. För tills vi fick grundlägga varenda replik. Och ändå fattade vi inte riktigt vem vi var själva. Men folk älskade ju det där. De flesta tyckte det var underbart. De blev tagna av det. Och hon är ju fantastisk. Så man får arbeta på olika sätt. Det går inte så här att dra över en kam. Utan det är varje uppsättning får bära sina egna plågor. Ja, jajo, jaju, jajo, jaje. Ja, en av de pjäser jag tyckte var roligast att vara med i så var ju Bernardas hus som gjordes ganska länge sedan. Det var Bengt Ekerot som satte upp den och Karin Kavli gjorde Bernarda och trotjänaren innan var Hjördis Pettersson. Och det var väl en massa tjejer då naturligtvis. Och jag fick göra den fula Angustias. Ja. Och det tyckte jag var fantastiskt. Därför att det var en... Ja, jag tycker om att göra sådana som det är lite synd om också. Som inte är så uppskattade. Som man kan känna... Publiken kan känna sympati för de andra är lite elaka mot den där stackaren. Som är hackkyckling liksom. Jag tycker om att göra sådana som det är lite synd om. Men sen var det ganska kul också för Karin Kavli var ju så snygg. Vi var ju, Yvonne Lombard gjorde en roll där också. Och vi var väl i 40-årsåldern tror jag. Det var väl på 64 eller någonting. Ja. 40-årsåldern, hon var väl lite yngre, 5 år yngre. Men i alla fall, då grälade Karin Kavli på Yvonne. Och hon började gråta. Och då skulle jag ta henne i försvar och kasta oss över mig. Då började jag också gråta. Och så sa jag skiter i hur ni gråter. Så det var lite hårt och tufft ibland. Föreställningen börjar om 5 minuter. Välkomna in i salongen. Föreställningen börjar om 5 minuter. Välkomna in i salongen. Det är ju det. Att livet och scenen och sanningen och den psykiska avspänningen, fysiska avspänningen, det är viktigt. Och så att man vet vad man säger. Alltså det är ofta så när folk inte hör skådespelare, de vet inte riktigt vad de säger, vad de menar. Ja, aldrig den där totala inlevelsen som ungdomarna sa när vi var unga. Att det är så sockerrika i kroppen med inlevelsen. Det kände aldrig jag. men inte den totala inlevelsen. Och jag tror inte jag kan gråta på scen heller. Jag har haft svårt för. Men det är bara att spärra upp ögonen som min man och titta. Jag vet inte. Jag har inte lyckats. Nej, men i total inlevelse. Nej, jag vet inte om det finns. Man måste ju hela tiden vara medveten om att man är på scen.
Och det här är jag och där är publiken. Och jag ska inte gråta, det är de som ska gråta. Ja, alltså jag har ju haft regissör. Ja, vi hade ju en tysk regissör. Som tog ner mig totalt alltså. Den här har slagit vid lov på sitt sätt den väl. Friedrich Javan heter för någonting. Alltså det var jättejobbigt att repetera från honom. För min självförtroende, det åkte bara ner i botten. Jag skulle komma in och bädda en säng åt någon va. Och han sa, was für eine Hausfrau sind Sie? Vad är ni för en husfru egentligen? Kan ni inte bädda en säng? Och ni kan inte komma in så där. Kom in, alltså stå nu där bakom. Och så ska ni komma in och räkna. 1, 2, 3, 4, 5. Och så kom in och så gå fram och bädda. Alltså, jag är på att bli vansinnig. Så jag var hack där, var jag hackkycklig. Nej, jag förstår inte vad jag gjorde. Jag tyckte jag gjorde som han sa. Men du vet, man är rädd hela tiden och inte vet. Så blir det blir dåligt, det blir aldrig bra. Allra roligast har jag haft i Arsenik och gamla spetsar. Därför att det är ju sån galen pjäs. Och såna galna tanter. Och folk älskade ju detta. Och så var det ju vad de var då. Och Kjelle Bergqvist, vi hade ju så himla kul. Men den där tanten jag spelade där, hon var ju inte klok alltså. Men det var så roligt. Det var så roligt. Jättekul. Jag tycker att varje ensemble är en familj. Inför föreställningen. Så från början var vi ju inte så många på Stadsteatern. Då var man ju en ensemble. Och då var det så att man spelade tillsammans. Och det var ju, man spelade ju ganska ofta då. Med den ena, med den andra hela tiden. Nu är det ju så sällan. Ja, det är några som är med väldigt mycket hela tiden. Alltså. Men andra gör ju bara ett par roller om året. Och sen har det kommit in så mycket nya. Det har försvunnit så många. Nu känner jag inte som att jag hör till någon stor ensemble på något vis. Men däremot så tycker jag att varje ensemble är sin familj. Och där är man, hör man hemma, och det tycker jag är underbart. Alltså. Det är det jag alltid har velat, höra till. Inte göra jätteroller, stora roller, ha ansvar, utan att höra till, det tycker jag. Var en viktig person i ett sammanhang. Med en bra roll. Har en uppgift alltså. Jag älskar publiken. Nej, men det är ju de vi lever för. Så vi är ju bortskämda. Andra människor jobbar och sliter och håller på med sina yrken. Och de får aldrig tack. Men vi får det. Det är underbart. Vad som helst kan hända. Och det gör det också. Ibland blir de utkörda för att det är brandlukt. Och då är det spännande. Ibland är det någon som kommer av sig. Då tycker de det är kul. För de är med då. I stunden. Ja. Nej. Jag tror att folk kommer fortsätta gå på teater. Jag blev ju pensionär vid 58 och nu är jag 90. Det är 32 år till. Men när vi spelade Rut och Ragnar, det var ju rätt kul, för då, det var ju inte så många år sedan ändå, det är 5-6 år sedan. Då sa jag det, men vi är ju alldeles för gamla för att han, vi skulle ju skiljas då, han skulle lämna tillbaka mig till min pappa. Vi arbetade fortfarande, vi var lärare på en skola, arbetade vi, han var ju studierektor och jag var ju lärare. Så att jag menar, jag sa, men vi är ju alldeles för gamla. Och då sa Ingvar, ja men tänker folk på det? Alltså, då har vi misslyckats. Så måste vi komma överens om en tid när jag kan gå och lämna tillbaka dig till din pappa. Ja, men eftersom vi jobbar på skolan båda två, så är det väl naturligt att vi har en samling i aulan. Det är kanske mera praktiskt att pappa kommer dit. Han har ju färdtjänst. Nej, det är inget trams här. Jag går tillbaka med dig redan ikväll. Sen gör ni vad ni vill, vad med eller utan färdtjänst. Det är min så väl den där dagen när han föddes fram dig till altaret. Din mamma grät, men han verkar ledsen. Det var en stor dag om det också. Fast då visste vi ju inte vad vi gjorde. Vi ser så aningslösa.
ösa ut på bröllops fotografi. Just det! Vi måste ha ett skilsmässofotografi också. Jaha. Ja, men jag har en idé nu. Om jag är glad. Frågar du det? Jag håller ju på fortfarande. Klart, jag kan inte tänka mig ett annat liv. Jag vet inte vad som hade hänt om jag hade hamnat på någon sorts... Ja, mamma ville ju att jag skulle bli barnläkare. Så att det vet jag inte. Det kanske hade varit intressant det också. Men nej, jag har haft roligt nästan hela tiden. Måste jag säga. Utan när jag inte haft något jobb. Då blir jag sur och otrevlig. Ja, jag kan ju gå ledig några månader gärna. Om jag vet att jag har något framför mig. Men att ha bara en enda tomhet framför mig, då är det, då får man lägga av sig. Tre förutsättningar för skådespelarkonsten. Träning av kroppen därhen att den upphör att vara ett motstånd och blir ett instrument. Högsta möjliga fysiska avspänning i förening med högsta möjliga psykiska anspänning. 2. En fullständig koncentration kring scenens liv. 3. Ett inställande av allting på scenen under kontroll av sanningskänsla. Först med hjälp av dessa tre procedurer, träningen, koncentrationen och kontrollen, kan skådespelaren nå sitt mål om han i övrigt har talang och inspiration. Om hen skulle vi säga nu för tiden. Konstantin Stanislav. Hon är armlös nu mer, så hon har gått ner en 7-8 kilo. Tänk blott en staty finns kvar av Apollo di Belvedere. Vår gamla Parnass smält ner liksom glass, det saga i all. Vårt attiska salt tar sockrets gestalt, ja man kan bli nere. Jag säger fidong i denna min klagosång.